Och vi har sett lite fina räddningar från just Jonathan Rashid. Och här kommer det här läget som stack förbi både Plana och Akpoveta. Som ändå tycker jag bjöd på ett härligt leende efteråt och var ändå hyfsat nöjd. Men det kommer, han lovar mål framöver. Riktigt fin räddning från Jonathan Rashid. Som var inspirerad i målet såklart i den här matchen. Och kolla nu, det här är ju läget som Per Cederqvist får. Efter ett riktigt fint anfall också från gästerna från Värnamo. Titta här. Det där kommer han nog inte glömma kanske på halva bussresan i alla fall, Per Cederqvist. Trots den här rutinen jag tryckte på tidigare och alla mål som han gjort genom säsongerna. Ballas fina vänsterfot, den kommer att tala i positiv anda under den här säsongen. Det är helt övertygad om för hemmalaget. Om man får speltid mycket, det är ju frågan. För att det kommer att bli tuffare konkurrens också när de här spelarna kommer tillbaka som har varit avstängda. Ravislav var det som fick den där sista möjligheten ganska öppen precis.